Jag heter Gunnar Oledal. Min officiella yrkestitel är Senior Developer and Researcher. Och jag jobbar på Rise Interactives verkstad på Lindholmen i Göteborg. Jag jobbar med det man brukar kalla för tillämpad forskning. Det kan betyda lite vad som helst, men i mitt fall så handlar det om att prova nya sorters tekniker, modern teknik, digitala saker och använda det på nya sätt kanske i samhället. Jag tror att det råder en viss generell syn på digitala tekniker och kanske just på programmering som jag jobbar mycket med som något tråkigt, något som inte är så kreativt, att det är lite fyrkantigt. Men jag tycker ju personligen för att programmering och att jobba och ta fram nya saker som är digitala saker. Att programmera någonting är så fruktansvärt kreativt tycker jag. Och det, jag ser ett värde i det, att det är någonting man kan ta med sig och få att hända i skolvärlden kanske. Att elever kan få känna autonomitet och också ett kreativt utlopp genom att skapa med hjälp av programmering eller digitala verktyg. I mitt fall så vill jag nog ta ett exempel som jag jobbar med just nu. Där vi faktiskt jobbar tillsammans med skolväsendet i Skellefteå. Och vi håller på att ta fram en öppen robotplattform för att tillåta hemmasittande eller hemmavarande elever att ta del av undervisningen på distans. Ett annat exempel är kanske en elev som är långtidssjuk på sjukhus eller så också. Så det håller vi just nu på med. Och förhoppningsvis kommer ju det exempelvis leda fram till någonting som man faktiskt kan använda på fler ställen i Sverige. För vi vill ta fram en öppen plattform som då ska vara, inte binda upp dem på prenumeration eller något sånt där. Utan vem som helst ska kunna prova det och utveckla det vidare också.